Hej, jag heter Anna Karlsson och är vd för Kalmar Energi. Vi har valt att låta hela vår personal gå den här fantastiska utbildningen. Vi har sett det som ett led i vår medarbetarskapsutbildning där vi tycker att det är oerhört väsentligt att vi har en lite bredare syn på vilka vi är och var vi kommer ifrån. Och med tanke på de stora utmaningar som vi står inför så kändes det här som en klockren utbildning för att passa den bredd som vi tycker att vi behöver ha på vår verksamhet. Vi är väldigt nöjda med utbildningen och tyckte att det gav precis det vi ville. Som utvärdering har vi valt att kolla upp hur människor upplever att de har lärt sig något nytt om samhället och om de har lärt sig något nytt om sig själva. Och i princip så hade vi en helt nöjd personalstyrka efteråt och bättre kan det väl knappast bli.